Det blir nog grusvägen självklart. Jag är vant att cykla på grusvägar, men jag är ju inte den grad vant som terrängcyklisten. Nu har jag förstått att det inte är så fullt teknisk som allmänlig eller normal terrängcykellöp, och det är ju klart en fördel för mig. Det är ju inte optimalt för mig. Det är det inte, men jag vill prioritera säkerhet och eller försvarlig körning och i ett VM som kommer senare nu i september, och det här för min del är det första chans för artig hade hemma på. För jag har inte någon ambitiös målsättning för att säga så. Men jag ska självklart cykla så fort jag kan och så, utan att ta den värsta chansen. Jag syns det var artigt att få möjligheten att cykla det. Sist gången jag cyklade var 1994, det var den andra gången det var arrangerat, hvis jag inte helt fel. Så det är klart, det är otroligt artigt, och cykelläppet har jag vuxit ut av dimensioner sedan en gång. Så det blir ju hyggligt att få vara med i löpet och följa atmosfären och vara med i det största cykelarrangemanget i Norge. Jag vill pröva att sätta säkerheten i första räcket, och så får jag rätt att se hur jag kan hamna efter kort. Det är som sagt mest för morgens skull i deltar. Och så får jag möjligheten till att bli med på samma cykellöp som många av mina kompisar här uppe i Nesset. Nej, det blir inte så fort mycket cykla. Jag har terrängcykellöp i fjol, och så tränar jag en del nu på slutet av året, bara för att få lite andra ting och bruka det som träning, inte in mot landvägscykellöp. Och så om vintern så cyklar jag mycket terrängcykel. Men det blir ju huvudsakligen på grusväg och på asfalt, så det är inte så mycket i terräng egentligen. Jag cyklar på en diamant, Kimberlite, som är utrolig gott för den. Den är väl inte hemligt, alltså cyklar på markedet. Så den har jag fått testa cykeln de sista par veckorna.